Du får väl köra före så man får med vurpan på film sen. Eller? Åka till vänster tror jag.
Ja, fan man bara störtdöker ner i. Fan, det här går ju inte på sig, fan. Fan, med alla glasögon går ju inte på sig, fan man ser ju inget. Sen nådde du inte ner, kom inte på. Var det bra eller? Jag ser ju ingenting med glasögon, det blir så jävla blått. Det är därför jag kommer inte till vandringen i taget då. Jag vill ha på vägen bara. Åh, oh, jävla. Ja, ni ser. Då ska man ju fråga en jävla jättejord där borta. Oh. Nej, men borta är ju en jävla jävla borta, men jag tycker det. Mm. Ja, man känner också det. Ja, det där har jag kommit ifrån. Det där. Det, nu är det det här. För fan, när man åkte sportkör, man satt ju för fan så här rätt in och åkte. Ja. Det gick. 2,50 man har, nej ju, kan man ju typ. Jag tror, jag ser inte hur de sitter, men jag tror du ska ner lite. Koppla med lillfingret. Du ska ju ha typ så här. Ja, och det är det jag gör. Ja, det ska ju vara. Det är bara. Jag bromsar i alla fall när jag står. Ja, men jag försöker bryta ner dem bara för att jag ska tvinga mig och få lite mer framåtlutat. Ja, du åker 200 meter redan. Ja. Det är därför bra man kan klippa bort där på inom sen. Du kan filma i 20 minuter snart. Ja, jag börjar ju filma när vi startar honom. Står min eller? Va? Står min och går eller? Ja. Vad kör du för inställningar på din då? Liner, sen kör jag 2,7. Ja. Sen något som är bra att ställa in också, det är att ställa in, alltså, så att han inte håller på att ställa in så här vitbalans. Nej, jag har satt in den på 6500 tror jag. Ja. Jag provade gå upp det. Och sen ISO och allting sådär, för det blir ju, alltså färger, alltså kör man allting auto, färger, alltså typ som är grönt, det blir så jävla överexponerat, så det blir typ så här. Jättekonstigt. Ja, jag kollar på YouTube på de här inställningarna, så börjar jag liksom laborera själv. Sen jag provar att bara gå ut och gå upp när man går ut med hunden. Ja, det var några klipp jag kollade på så att, som för att få bäst inställningar. Ja, men det är så här, just så här, dunkel och skog, det är 6,500. Ja. Är det soligt, då kan man köra ner mot 5 ungefär. Ja. Det märks jättemycket på när de filmar i England.
att sitter de och tittar så här, då är det bra. Så fort de tittar ner, då blir allting kolsvart så man inte ser någonting. Mm. Jo, men det är fel inställningar på kameran. Jo, men det är nästan bara alltså, från England jag har sett det. Ja. Det som är så jävla skumt. För kör man auto på allting, det var en kille som hade två lika kameror. Och så, eller om man gjorde en grundinställning på kameran, filmar liksom allting, kör den sträcka med sin jävla mountainbike. Både alltså, med autoinställningar och sen körde han med de inställningar som han ställde in på kameran. Det är han som åker in i någon sån här skogs- eller sån mörkare parti, någon skuggparti. Ja, typ blir helt svart, att det blir så överexponerat med liksom just gröna färger och allting ser så jävla utsmetat och jättekonstigt ut. Ja. Man måste ju liksom ställa in allting själv för att det ska bli bra. Det är bronsljuset. Du märker man själv in i alla fall. Va fan, måste jag köra med varmstarten. Så man får se vurpor. Vänster är ju den korta banan. Jag har aldrig varit vänster, jag har bara den gula. Alltså. Jag var ju här sist, jag åkte här till långa varv själv. Ja. Ja, det är ju det. Thank you.
ihåg det här ju. Ja, det är det som man inte har kört. Ja.
känns att man inte har varit här ett tag. Och sen med den här som är så jävla trögare än 250. Jag måste pissa snart, fy fan. Pissa då? Ja. Någon får väl hålla, ja, luta mot en sten. Rulla med och ta det. Rullan och luta mot trädet där. Jag tycker det är lättare att fälla ner stödet. Ja, men du vet, det här är ju en... knappt funkar. Krossar har ju inget stöd. Men jag ska köpa ett. Ja. Det är krossram med enduromotor här ju. Så, att, så det är därför det inte är någon stöd på. Men jag ska fan köpa det. Hur det... Man måste fan ha det. Ja. Det är väldigt, väldigt soft. Ser ut som att det är alldeles för lågt. Jag har ju ingen luft. Typ pucka. Har du grepp istället? Ja, det greppar rätt bra. Man hör det bara krasa när man åker på sten. Ja, då ska man se det här sen också. Kanske måste du flytta för jag ska ställa min mot... Eller, jag ställer mot trädet där. Du får ju... Flytta på det där. Det är ju fet. Men vad är det här då? Thank you.
Ja, vad... Vad fan kommer man om man åker ditåt? Jag tror det blir... Jag tror man kommer... Jag tror man kommer till samma... Jo, men jag tror man kommer till samma, för det svänger ju till höger precis där framme, gör det väl? Jag vet inte. Tema också. Ja, mina är fan blöta också, det är fan. Fittgud! Vänster eller uppe?
jävlar. Det är så tvärstopp här. Jag såg tvärstopp, jag såg i kuken i styret. Ja, det är proppen. Backa you
hände. Fan. Men den ser platt ut. Ja. Fan vad det känns i vänster hand alltså med koppling alltså. Man är inte van att här och köra länge. Men nu det blir bra grepp i alla fall. Ja. Det kan du behöva. Men jag vet att vi körde bakom det bara. Det bara flyger ja. Men jag vet att vi körde typ 05. Ja, det där är nog förmodligen ingen luft kvar alls ser ut som. Jag har ju kompressor i garaget. Vad är det man kör sommartid? Är det 3 eller 09? Nej, samma. 05. Alltså det beror på vad du kör för terräng. Det beror på lite på vad du har för slang nu. Ja. Alltså gata. Det är ett bad. Ja. Eller en... Alltså en löpbana. Alltså 0-9 till. Ja.
Om du kör liksom så här stenigt rötter och låg fart, då kan du köra så lågt som du vågar. Ja. Det funkar ju tydligen bra med... Om jag tänker det ändå... Ja, 0-2. Eller vad fan jag har det. Jag kommer hem, jag tar det en kort. Men har du slut på luft i din också eller? Bak ja. Uh-huh. Fyllde du inte när vi var i... Jo, men det är ju tomt. Dags att byta slang då. Dags att byta slang då. Jag fyller på och ser om det finner. Jag åker. Hoppsan. Det greppar jävligt bra i alla fall. Ja. Jag gör det. Nu är det vatten. Fan, törstig. Ja, jag kan ta lite vatten här med. Men man måste ju träna mer på... Balans. Ja, alltså både det, men just att den här kopplingen är ju så jävla mycket trögare än 250, så att den blir man ju aldrig trött i handleden av. Men den här får man ju mer jobb. Men det är ingen moped. Det ska kännas. Va fan. Men man känner ju verkligen nu att den... men man känner ju verkligen nu att den hugger hårdare på kopplingen än innan. För det måste ha slirat hela tiden innan alltså. För det känns som att den... Alla på de högre växlarna, där slirar han. Ja, alltså för... Han gick ju taktare när man tog i femman. Jag har massor med vatten här, det är bara... Nej, det tror faktiskt där måste jag in sist. Det var här. Man kan komma till de lilla trädbror, för det är väl någon sån traktor... Ja, det är där tror jag. Då följer du det och går det ju rätt över. Fast du åker med rakt på i skogsmaskinspåren. Jajamän. Ja. Ja, det kom något ställe där man såg att någon hade åkt med en duro. Det var ju fruktansvärt kul i somras att köra det här spåret. Ja, det är inte bara att det är inte bara så här. Med. Nu svettas man hem nu. Ja. Nu är det bara lite kallt om fötterna. Ja, känner jag. Jag blir blöt här sen. Så. Där inne. Ja, jag är dyngsur om fötterna. Det är hålet där. Jag är dyngsur om fötterna nu. Ja. Prova den här. Nej, för fan. Jag kör. Ja, men prova nej, här. Nej, då kommer jag köpa däck. Jag ska inte göra det nu. Ja. Nej. Jag ska inte köpa några däck. Vintern som slut i alla fall. Nästa säsong, då ska vi inte. Ja. Så, då, ja men då blir det däck, det blir det. Du kan ju prova bara så på sig skinnan, du behöver inte köpa någon däck. Du känner inte mig. Det blir ju typ ingen vind. Mer. Har man en gång kört med, då köper man det direkt sen. Precis, det får ju funka. Ungefär som när Polan ser in och kollar på ny enduro. Och jag går ut med en ny hoj, han köper inget. Så att jag går in och köper istället. Ja, men just så här, alltså det är skillnad, men det är ju inte enorm skillnad. Nej, men jag märker skillnad bara med de här däcken kom till de jag hade innan. Ja, ja. Greppet. Det börjar bli slitna nu. Ser du inte? Ja. Jag har snart sagt att vända på det. Det var ju prisvärde i alla fall. De är jävla dyra. Fan, har jag någon luft kvar i mitt fram då? Ja, fan. Hur mycket som helst. Bak också. Ja, jag är på åka igen. Ja, jag måste. Jag hade också tagit på sådana jävla värmesköld där till den här jäveln. Jag brände ju hål på byxan. Finns det ingenting? Nej, jag har inget jämte. Det här är min byxa. Ja. Fan, det brukar ju titta originalt. Det går ju plocka bort. Det här var väl den enda defekten. Det är liksom lite smäll där. Så går det inte att sätta på sig hjälmen när man har handskar. Nej. Det är helt omöjligt. Anti-invalido. Jaha. Det lär väl inte gå att åka i skogsmaskinspåren. För det där lär väl vara... Det lär ju bara...
Jag tror det är ganska djupt där. Ja, och is och... Det är nog metern. Det tror jag inte vi ska åka. Jullagret gick sönder någonstans när Pura körde den här ju. Han måste bara hålla upp en räcke så han kommer hem. Ja. Hörrni, det är ju där på andra sidan som man åker förbi den här hela hagen ju, är det väl? Ja. Men man kommer över där borta. Alltså? Man åker över åken där.
Svänger väl upp här till höger va? Om man kommer över, ja. Fan. Så. Då måste jag ha gjort någonting med den där nu. Eller är det för att det är dubb? Alltså. Vad är där både du och Jonas brakar i? Ja, men det är ju där bron är helt jävla sned. Där man svänger till vänster och sen förbi hagen. Så man kommer förbi hagen ju. Ja, men den har vi inte kommit fram till. Nej, men det var där jag... Drog en kull första gången var det väl, och typ, och när jag drog ja. I ån var det ju. Det var ju med 250. Det var väl en av de första vurperna, tror jag. Ja, den var fin. Men det var ju snorhalt, det var ju som åka på is var det ju. Snart slut på batteri. Så. En liten prick. Vad gör då? Lika mycket ungefär. 41 minuter jag filmade, så att räcker väl en kvart till kanske. Det som är bra när man har så här hakväst, alltså jag ser ju liksom att det blinkar här, så man kan ju hålla lite koll. Det är ju värt, jag tror det kostar så här 150 spänn eller någonting. Vilka uppe är den här då? Ja, vad fan var det för jävla sida? Jag kommer fan inte ihåg, alltså det... Jag är inte blind. Hakskydd eller? Hakfäst? Ja, det är väl något sånt. Det är... Nej, men alltså det är väl på... Vad fan är det på hela sidan? Jag kan kolla sen, så kan jag skicka liksom länk vart det är ifrån. Det var under 200 spänn kanske.
svänga idag? Rätt väg. Nu svänger jag fel håll. Konta. Det är aldrig att byta batteri om vi, för det kommer ta en stund att ta sig igenom det. Jag lär byta batteri om vi, det kommer bli... Jävla skönt att man inte når ner. Får köpa en liten fiddy och åka runt i. Ja, precis. Eller klackar. Kör då! Det är djupt här. Jag kanske behöver hjälp att lyfta. Tar du tag här och lyfter? Elstängsel? Va? Elstängsel eller? Att ta tag här. Ja, så. Bra, tack. Vilka hål är du med? Du, det slog tvärstopp. Jag har typ en decimeter kvar från backen och hjulet, så... Jag tror jag nöpte fast svingen när jag och Jonas där, det stod ju tvärtom. Ja, det gjorde jag nu också. Ja, därför jag bara höll fart där. Bara gasen. Ja.
Jag blir så jävla harsig i rumpan. Ja. Och man får oftast alltid, nästan alltid motorstopp i precis i den där jävla kurvan bara för att det ser stenigt. Ja, fan. Fan. Ja.
han orka åka så mycket mer idag nu. Nu ska du prova att dra ur den på raksäck. Alltså jävlar vad det skickar på nu jämfört med på isen. Nu när... Ja fy fan, den drar bra mycket mer. Det måste ha slirat precis hela tiden alltså. Ut och prova får du se. Det... Ja, jag måste värma mina fingrar. Du var ju nyss uppvärmt har du ju. Va? Du var ju nyss uppvärmt har du ju. Ja, det är ju sura handskar med en halv millimeter. Ja. Ja, det blir rätt kallt när man... åker över 10.